Välkommen till Björklinge kyrka för en stund av meditation. Sök en plats där du kan låta kroppen bli mjuk och tung. Vi kan lita på att Gud bär oss. Vi stannar upp inför andningsbönen som finns i oss. Låter andetaget komma och gå genom kroppen i sin takt. Vi andas ut och ber. Gud, ge mig liv. Vi andas in och tar emot livet. Vi andas ut. Gud, ge mig liv. Vi andas in och tar emot livet. Och stannar kvar i den ständigt pågående andningsbönen.